ta det. Allting är okej om någon frågar. Det är så det är värt för mig. Jag kan lyfta flera tusen kilo. Jag kan ta mig över hav och land. Kan göra nästan allt de ber om. Men jag kan inte vara i samma rum. Varje gång du ser på mig vill jag bara tänka.